12.10 Paul hävdar följande, är det sant eller falsk, Vi tittar på A. På en horisontell linje har alla punkter samma X-värde och på en vertikal linje har alla punkter samma Y-värde. Ska vi titta. Eh, horisontell först. Horisontell betyder att det är vågrätt. Horisontell. Så Vi tittar, äh, sätter in en ett linje som är horisontellt. Vi antar att det är vår linje. Till exempel, vad ser ni där? Vi har samma värde för i. Vi har samma värde. Det här är i värde överallt. Vi har olika x, ser ni? Här är det x är negativ 11 och 3 och sen fortsätter 0 och 3. Så vi har samma i värde här. Så det är falskt där. Och på en vertikal linje har alla punkter samma i värde ja, Det är falsk också. För Om vi kollar en annan linje som går igenom i den här till exempel. Så ni ser här är att X har samma värde. I det fallet X är lika med 5. Och Y kan ändra, men inte X. Så det här är också falskt. Det är många elever som har den påstående som tycker att det är sant. Men tänk på att när det är horisonten, alltså vågrätt, då är det y som är lika eller samma värde. När det är vertikal eller lodrätt, då har x som har samma värde. Alla punkter på x-axeln har y-värde 0. Ska vi titta här. Alla punkter där. Vi har 6 negativ 0 till exempel. 1, äsch, 6 menade jag. negativ 6 och 0 menade jag där. Och har vi 1 och 0 så då är det sant. Eh, och alla punkter på y-axeln här i axeln har x värde 0. Och det är sant också. Jag har en video som jag gick igenom detta. Och i a, det är falskt. Båda påstående. Och i b, är det sant.